titta på svenska företagare som ofta faktiskt i Frankrike är fransmän, de som är chefer för de stora företagen, så är det nog svårt att hitta någon som hade några sympatier för Le Pen. Och jag tror att det, igår blev det ju en lättnadens suck. Därför att om Le Pen hade vunnit, vilket verkade otroligt, men ändå med situationen var ju både Brexit och Trump, så var man van vid överraskningar. Då hade ju naturligtvis situationen blivit väldigt svår för företag överhuvudtaget i det här landet. Och inte minst svenska företag då. Så att det är nog en ganska positiv stämning. Vad jag tycker är, jag vill säga, det orosmoln som ligger över Frankrike är att det här valet är då för 5 år. Och det är då 60 månader. Det är inte så oerhört långt egentligen. Frankrike är ju ganska ordentligt splittrat. Man talar mycket här om Le Pen naturligtvis och högerpopulismen. Men man ska inte glömma att i presidentvalets första omgång så låg Mélenchon, som då är en vänsterallians som också är mycket EU- och eurokritisk, låg 600 000 röster bara under Le Pen. Och det här är ju, om man tittar, man får ju inte bara titta parlamentariskt att säga och politiskt, utan om man tittar på Frankrike, vad är det för motsättningar som har skapat den här situationen att de tidigare styrande partierna har eliminerats och nya rörelser kommer upp och många från både höger och vänster då ställer sig utanför systemet. Det är klart, det är samma som har skapat Trump. Det är arbetslöshet, det är utlokalisering av produktion. Frankrikes industriproduktion är betydligt mindre viktig jämfört med bruttonationalprodukten än den är i Tyskland. Folk känner sig övergivna på landsbygden. Man är orolig för beslut som fattas i Bryssel som man inte kan påverka. Och det är där det otäcka kommer fram. Om Emmanuel Macron inte lyckas lösa de här problemen och åtminstone ge befolkningen en känsla av att de är på väg att lösas, då kan man ju verkligen fråga sig vem kommer vinna valet om 5 år. Det är lite ruskigt perspektiv. Därför att Macron, som ju är, ska vi säga, liberal, ja, bankekonom från början och stöd av Paris-etablissemanget. Jag tittade på min egen valkrets här i Paris i Marais-kvarteret i 3:e arrondissementet, 22 000 människor. Där fick Macron 93,4% av rösterna. Och då ser man att det finns verkligen en splittring mellan landsbygden och glesbygden, avfolkningsbygderna och liberala Paris-etablissemanget. Och det är klart att Macron kommer kunna bättre än Hollande lösa sådana problem. Eller börja gå in på problem som det stora franska skuldberget, budgetunderskottet, för stor offentlig sektor, väldigt rigid arbetslagstiftning, pensionsålder och så vidare. Men om man löser dem med de traditionella, jag vill säga, nationalekonomiska, makroekonomiska metoderna, då kommer den här gruppen av fransmän som inte ser sig representerade i Paris-partierna och medierna att rösta ännu mer åt höger och vänster utanför etablissemanget om 5 år.